vilja... Kan... Hej! Ja. Hej och välkomna till Berga bibliotek. Jag sitter här faktiskt och kollar på Monopol. Det är ett spel de har här som man får inte låna hem, men man kan spela här. Och det är inte så kul att spela själv, men jag hittar ingen här just nu. Det är lite tomt, men det kanske kommer sen. Så jag tänker, jag kanske, vet ni vad jag skulle vilja ha? Jag skulle vilja ha en hylla, eller en kartong, eller en stor container med såna här bra böcker, ni vet, som handlar om allt möjligt. Så här kanske om kroppen och hur man gör godis och, ja men ni vet, så här allt och inget i ett tråg eller en hylla. Men jag tänker jag ska gå och leta om de kanske har det på Berga bibliotek, för jag har hört talas om det. Hoppas ni vill hänga med.